pushing me on my way. You're like a loud thunderclap, sounding off my rays. But I don't wanna go this alone, and it's about time to leave. Fältmek är det roligaste som finns. Alltså tänk om det hade varit minus 18 nu. Kim, du hade inte tyckt det var kul om du stod här med kissen, för då hade du bara velat få våldas med kul. Jävligt succé. Nå räcker det där, det är ny lopp. Ja. Dock så är det ju ny lopp, alltså den går tung. Man säga att det var inte ny lopp. Det hade gått. Gasa på BLT. Fan vad ni är duktig. Vänta. Det är på artikel, man får nästan ta en spännrem och dra samtidigt. Nej nu, fan inte. Nu känner jag att du tappar. Så en nyckel och sen mejsel emellan. Det blir inte mycket bättre. Och en rostig polygri. This is not for your cries, this is all for your lies. Listen out for your mind, you're killing me over love. Da, da, da. Your kisses are the only doubt. Listen out from your lies. Over love, your kisses are the